Idag tänkte jag berätta om den här boken som jag skrivit. Den heter Besatt av akvarell och är en inspiration för dig som vill måla akvarell. Och vi ska titta lite kort i vad som finns i den här boken. Så välkomna att titta vidare. Och det här är en bok för dig som vill bli inspirerad att måla. Det kanske inte är någon faktabok där det står hur många molekyler det är i ultramarinblått eller vilken typ av hård, en speciell pensel, utan lite mer om hur du ska kunna få till en bra målning och hur du ska bli inspirerad att måla och tycka det är roligt. I början finns det förstås en innehållsförteckning och jag har förstås fyllt boken med lite egna målningar för att ska bli inspirerad också. Men jag känner också att jag har med andra konstnärer också som mina idoler så att säga. De finns också med i den här boken. En liten kort inledning. Tanken bakom, filosofin bakom att måla, varför man målar och hur hjärnan fungerar lite grann här. Lite mer bilder och sen lite mer om hur man målar och sånt. Och sen har jag lite ordförklaringar så att man behöver veta när man pratar om akvarell. Lite nyans och mättnad och ljusstyrka, vad de här olika sakerna är för någonting. Och sen har jag gått igenom det jag kallar de 7 grundpelarna i akvarell. Vad jag tycker är viktigt och vad man ska tänka på när man målar. Sen har jag gjort en liten första övning. Egentligen inte bara hur man målar på olika sätt. Och upptäcker då att det händer olika grejer på pappret. När man blandar färg på olika sätt. Och när man blandar färg på pappret och man blandar på paletten. Och sen någonting som jag tycker är väldigt viktigt, det är något som heter komplementfärg och färgcirkel. Den här kanske ni känner till från skolan. Och den är väldigt viktig när man håller på att blanda färg för att få fram rätt nyanser och sånt där. Så den har jag gått igenom riktigt noggrant här. Sen presenterar jag andra konstnärer här. Och det här har vi Herman Peckel, en man från Australien som jag tycker målar väldigt fantastiskt. Och han har ett väldigt bra quote här som han säger att it looks better being wrong than having it correctly being right. Och han har mycket i det när han säger det här också. För just, precis som man skulle säga på svenska då, att det ser bättre ut att det är lite fel än att det ser rätt ut om man har korrigerat det rätt så att säga. Man går in i vitt eller man försöker fixa till det så att säga. Bättre låta det vara. Så är mycket tanken när man målar akvarell. Låt det bara vara. Sen lite om lavering, hur man får färg att tona in i varann. Akvarellen har ju den fantastiska möjligheten att man lägger två färger i varann och så lägger man lite vatten i mitten och så händer någonting. Målar du akryl eller olja, då får du stå där och pilla dit grejerna precis som du vill ha dem. Och det kan man ju tycka är bra ibland. Då ser man ju precis vad som händer. Men akvarellen gör väldigt mycket själv så att säga. Och det är därför jag tycker att akvarell är så underbart. Josef Sobukvic, annan man som är fantastiskt duktig på att måla från Kroatien, han har skrivit så här: akvarellfärgen kommer att måla sig själv om du tillåter det. Och det är lite mycket i det hela, att det gäller att låta akvarellen göra jobbet så att säga. Här har jag också ett exempel på hur man kan måla, på hur man får olika effekter beroende hur man målar. Sen pratar jag lite om rumsbelysning. Det här är lite digitala bilder jag använt för att visa hur man lätt går att fokusera på färg. Man tar en gul banan och så målar man, tittar man i paletten och så är det gult och så målar man gult. Det kanske inte blir så bra. Det blir ju väldigt stelt. Det blir lite som en datorbild gjort. Så att det där pratar jag om här lite, hur viktigt det är att hur färger påverkar varandra. Keiko Tanabe är också en väldigt duktig konstnärinna som jag har varit i kontakt med från Kyoto och Japan. Fantastiska bilder också. Berätta lite om henne här. Sen pratar jag lite om kalla och varma färger. Det är lite upp till var och en vad man kallar kall och varmt. Men hur man kan se, vad man, en färg kan ju vara kall fast den är väldigt varm på vissa ställen. Så att det där pratar jag om där. Sen har vi en övning om ett landskap. En väldigt simpel övning. Som jag går igenom här. Halvvägs. Sen berättar jag lite om Roberto Sangarelli, en man från Rom som låter verkligen göra jobbet och väldigt spontant. Och det blir så väldigt mycket liv i bilderna på hans. Sen lite om akvarellslalom, och det är ju en liten kul grej som jag själv råkar ut för.
och jag berättar de här. Sen har vi då lite om grönt, och jag har ju inte så mycket grönt i min palett, och jag ser ju många av mina elever hur de tar, när de ska måla träd så tittar de på paletten och har grönt någonstans, och så hittar de en grön färg i sin palett och så målar de med den. Och det blir ju inte bra. Använd inte grönt, ni behöver inget grönt i en palett. Ni har ju gult och blått och ljusockra och cerulean och massa olika blåa färger och massa gula färger. Blanda med varann på pappret och vips så får ni betydligt mer liv i bilderna. Här är Gamla torget i Uppsala. Varmt och kallt. Det får jag, som jag berättade tidigare. Sen fortsätter den här landskapsövningen här. Få dit ett litet hus med lite skuggor och grejer. Och sen har vi då Alvaro Castagnet, som jag tycker är bland de bästa akvarellmålarna i världen. Alltså. Han är ju så otroligt duktig tycker jag. Och jag pratade med Subukswicz och han nämnde då att det här är faktiskt Alvaro som går här med sin bag här och ska iväg och måla någonstans. Människor och bilar finns ju då med i många av mina målningar. Och många som målar då lite stadsmotiv försöker få med människor. De betyder väldigt mycket, men det gäller att göra dem lite levande så de inte blir så stela hela tiden. Det pratar vi om här. Bilarna, samma sak. Sen har vi då Claude Lorrains svarta spegel. Det är en man från 1600-talet som målade såna här bilder och väldigt mycket kontrast i de hela. Och det, han fått en spegel uppnämnd efter sig, nämligen en sotad spegel som är väldigt svart. Man kan använda en avstängd iPhone och titta i den på sitt motiv och då får man se kontrasterna på ett annat sätt. Det pratar vi om här, Claude Lorrains svarta spegel. Sen har vi då skissarbetet. Här är ju väldigt mycket planering när man målar akvarell, utan när man målar akvarell så måste man tänka igenom varje detalj i sin bild innan man målar det. Man måste ju veta vad man gör. Här pratar jag lite om man fotograferar med sin telefon och vad som händer med den här vidvinkeln som finns på telefonen, hur man kan undvika sådana bilder, för de blir lite konstiga när man fotar med mobil. Lite om skissarbetet, lite om mera människor som man kan skissa och använda tillbaka sen i sin målning. Eugen Kisnishan tror han heter. Också en man som förenklar väldigt mycket när han målar. Han kommer från Moldavien. Fantastiskt hur man kan få till det med enkla penselsträck och ändå få en känsla av staden. Sen pratar jag lite om tre parter som skapar bilden. Och det är lite grann om att när man målar akvarell, att man lägger dit någonting. Och sen är det så att betraktaren skapar någonting i sig också. Det är sådana grejer vi går igenom här. Dusan Trukaric är också en man från Serbien som tycker jag målar fantastiska bilder. Väldigt fina färgsättningar i sina bilder. Sen lite om maskeringsvätska som jag själv använder inte så mycket. Men jag har ändå gått igenom den, hur man kan använda den på ett bra sätt. Sen pratar jag om de sju grundpelarna som jag nämnde tidigare i boken också. Här har vi förresten Kungsgatan i Uppsala. Fantastisk miljö. Jag pratar om sju grundpelare. Enhetlighet pratar vi om. Dominans. Vi har balans och harmoni. Här hade vi ingenting mer. Lite fortfarande bara massa prat. Här är en bild från min ateljé där jag hänger upp olika bilder på väggen ett tag. Så får de hänga där och man hittar någonting detalj man vill göra på dem sen. Sen har vi lite om Josef Subukwic. En man från Kroatien som lever mest nu i Australien. Han reser över hela världen och målar och sånt där. Han är fantastiskt duktig på att få till det med färger och former och sånt där. Han skriver så här då, ett quote från honom. Om du kan färdigställa målningen på mindre än ett penseldrag så gör det. Det handlar mycket om akvarellmålning, att göra så lite som möjligt. Men ändå få det så mycket som möjligt. Så inte där och pilla så mycket. Dynamik, en annan av de sju grundpelarna går igenom. Och sen är det ett exempel på ett ställe som jag målade flera gånger i Uppsala. Jag blev aldrig riktigt nöjd. Det heter Sjuhelvetes gluggar. I alla fall då när jag höll på med det här. Och lite grann hur jag provar en gång. Provar en gång till. Provar en tredje gång. Och hur man förändrar och testar. Och varför det blir bra och varför det blir dåligt. Jätteviktigt. Kontrast är också en annan av de här grundpelarna. Sen har vi Björn Bernström, en svensk konstnär som är fantastiskt duktig. Jag har ett litet quote från honom här också.
Han skriver så här: korrigera inte, joxa inte, peta inte, rädda inte. Precis vad det handlar om i akvarell. Är inte där och pilla för mycket. Joxa inte för mycket, peta inte för mycket. Är inte där och försök fixa till. Låt det bara hända. Det är svårt, det är det svåraste akvarell. Konflikt, annan av de sju grundfredarna jag pratar om. Och toningar, också en grundpelare som är viktig att få till i akvarell. Här kan du se exempel på en toning från himlen här som går från gult till blått. Sen har vi exempel här, och det är också Jusan Dukari som har målat lite grann, hur man kan anpassa verkligheten när man målar. Att man helt enkelt inte behöver måla exakt som det ser ut som fotografiet eller som i verkligheten, utan man kan flytta grejer och ljusa upp vissa saker och förstora vissa saker, förminska, ta bort. Jätteviktigt när man målar akvarell och när man målar vad som helst. Alltså. Sen har vi en liten demonstration av ett par cyklister på Sankt Olofsgatan i Uppsala. Skissarbetet först. Hur man målar upp motiv från början och sen den slutgiltiga bilden där då. Och sen en kort sammanfattning om vad jag gått igenom hela den här boken. Och sen lite länk till mina hemsidor finns där. Så jag hoppas att den här boken ska vara givande för dig, för du ska bli inspirerad av att måla akvarell.